bars en lokal politiker från Trygghetspartiet till döds igår kväll efter ett torgmöte. Ett försvinnande, ett mord. Samma plats, samma tid. 8 veckor före valet. Om det hänt, Sara, något, så är det någon som försöker dölja det. Vet du hur stolt hon var över det här talet? Hon ringde mig efteråt och undrade var du hade tagit vägen. Fattar om du inte hade varit så jävla omogen, kanske ingenting av det här hade hänt. Det är mitt fel att du är död. Nej, det är det inte. Vi ska väcka ett helt folk. Vi ska befria vår ras från det judiska slaveriet. Det kommer krävas järnhård disciplin och självuppoffring, och det vet jag att du har. Tjena! Är du schysst? Vem är du? Jag försöker bara vara schysst. Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu, men du kan lämna ett meddelande efter sin... Samlingspartiet hade sin stora valupptakt. Det var många som hade samlats i ett soligt Örebro för att se artister och höra uppträdanden. Och för att få höra statsministern hålla sitt valtal förstås. Men trots ett tal med rubriker som jobb, utbildning och tillväxt överskuggade statsministerns tal av den senaste tidens ökade frekvens av grova våldsbrott i Stockholm. Och efter talet handlade alla frågor om detta. Har du fortfarande förtroende för Gunnar Elvestad? Jag har stort förtroende för Gunnar Elvestad. Varför ser vi inte mer av honom? Därför att han är på plats, gör sitt jobb, vilket han gör alldeles utmärkt. Den man som skadades svårt när en villa i Sollentuna exploderade vårdas fortfarande på sjukhus. Och hans tillstånd uppges vara allvarligt men stabilt. Nu går vi utrikes. Bra, vad är Henrik då? Kom aldrig. Ska du inte komma och lägga dig? Snart. Vad är det?